Hej, Aristofanes här. Nu gäller det 2022, marsprovet, pass 3, DTK. Uppgiftsgrupp 29-31. Det handlar om gråsälsjakt i Sverige. Det är ett rätt konventionellt stapeldiagram. Det går från 02 här borta till 2011. Antalsstapeln, den är väldigt detaljerad, det är ju ganska få gråsälar det talar om. Så det blir väldigt digitalt kan man nästan säga. Här borta till höger finns då en teckenförklaring som anger hur gamla de var, de här gråsälarna som man fångade. Uppgift 29. Hur många gråsälar fälldes och undersöktes? Och det är då år 2008. Svarsalternativen, de ligger faktiskt ganska tätt. Det skiljer till och med bara 7 enheter mellan B och C, som jag får vara riktigt noggrann här. Frågan gäller 2008, så jag markerar den då. Och då är det en massa ålderskategorier och jag får läsa av det direkt i diagrammet och det kan jag göra med ett ögonmått. Den här svarta stapeln längst till vänster, det borde väl vara 24. Det är snedsträckade tycker jag är 39. Den vita 28. Här är en prickad stapel. Det är 10. Och så den här mörka stapeln här nere, det borde vara 7. Jag summerar då. Jag ritar här i diagrammet. 24, 39, 28, 10 och 7. Det blir 8, 2 i minne här. 4, 7, 10. 108. Det finns ett sådant svarsalternativ. Det får bli mitt svar C, 108. Uppgift 30. För hur många av åren gällde? Så är det då två villkor här. Antalet fällda och undersökta gråsälar som var 11-15 år, det var större än 10. Alltså inte lika med, utan större än, alltså 11 och uppåt. Och samtidigt så var antalet i åldersgruppen 16-20 år, det var mindre än 5. Alltså 4 eller mindre. Jag undersöker då i första villkoret. Antalet fällda och undersökta i 11-15 år. 11-15 år, det är en sån här vit stapel det här. Det ska vara större än 10, alltså 11 eller mer. Ja, det gäller då för 2002. Jag pekar här, den stapeln är ju 15. För 03 funkar det inte, där är ju exakt 10. 04, det är under 10. 05, det är klart över den vita stapeln. Det är också 06. Inte 07, där är det väl 9. 08 var det jättemycket sällan. Liksom 09, där är de 15. 2010 fyller också villkoret, men inte 2011. Då har jag villkor 2 och för det tar jag fram min gröna penna. Det handlar om åldersgruppen 16-20 år, alltså de här prickade staplarna. Och det ska vara högst 4. Och nu,
använder jag min ganska nya metod. Det är att jag bara tittar på de fall som klarar första villkoret. Jag övar mig att ha självförtroende nog för det. 02. Där tycker jag att det är bara 3 ungefär här. Så det klarar villkoret. Jag flyttar mig till 05. Där prickar stapeln ska vara högst 4. Det klarar inte villkoret. 06. Inte heller. Där är ju stapeln 9 tror jag. 08. Nej, där var det 10 stycken som var den åldern. 09 däremot. Det klarar sig. Medan i 10:an så är det väl 8. Så det blir 0 här. Ja, det är verkligen bara 2 stycken år som klarar bägge villkoren. Det var 02 och 09. Mitt svar det får då bli A, 2 år. Men eftersom jag nu arbetar på det här sättet, att jag inte undersöker alla alternativ, så sparar jag en sån extra koll till slutet om jag har tid över. Det vill säga att jag har ett stort frågetecken för detta. Uppgift 31. Hur stor andel av gråsälarna som fälldes och undersöktes 2011? De var 11 år eller äldre. Och jag frågar efter en andel och inte ett absolut tal. Ja, det är 2011 vi ska arbeta med. Jag markerar det då med den här ringen. Och frågan var som sagt, hur stor andel var mer än 11 år? Jag kan faktiskt skriva in här att den här linjen svarar här mot 10 sälar och den här mot 20. Då tar jag rätt först på de som är under 11 år. Det är den svarta stapeln. Det tycker jag är 17. Den snedsträckade stapeln. Och det tycker jag då är 23. Så här skriver jag då. Unga. Det är 40 stycken. Så tittar jag då på de äldre. Den vita stapeln, den tycker jag är 8. Där. Och det är för övrigt också den prickade stapeln. Så det är 8 plus 8. Och de som är mer än 20 år, ja det är väl 4 stycken det. Så de som är äldre, det är 8 plus 8 plus 4. Det är 20. Jag upprepar här. Och det är för att det ska gå bra att visa i bild. Vad jag nyss mätte fram här. Unga. 40. Äldre. 20. Hur stor andel var då de äldre sälarna här? Ja, det är 20 av totalt 60. Det är en tredjedel. Ja, ett sådant alternativ här, det är B, en tredjedel. Uppgiftsgrupp 32 till 34. Och det här gäller nystartade företag. Nystartade företag. Från 2012 till 2014 och det delas då i en väldig massa branscher här. Det är väl drygt 20 branscher, säger ögonmåttet. Och för att ta ett exempel här då. Första kvartalet 2012 så skapades det företag inom jordbruk, skogsbruk och fiske. Uppgift 32. Studera antalet nystartade företag inom branschen
förlag, radio, tv, film med mera. Och inom branschen programmering och informationstjänster för de olika kvartalen år 2014. Vilket kvartal var det sammanlagda antalet nystartade företag inom dessa två branscher som minst? Ett sammanlagt antal för de här två branscherna, och det ska vara som minst. Jag markerar då här att det är 2014, de fyra kvartalen här som vi ska jobba med. Och våra branscher, det är förlag, radio, tv etc. och programmering, informationstjänster. Ja, det är väl bara att summera här. Jag markerar med pilar vad vi har det intressanta här. Och det här kan jag ta nog ungefär i huvudet. Kvartal 1, det är 462 plus 887. Och det får jag då till 1349. Kvartal 2 då. Det är 427 och 890. Det blir väl 1317. Och vi ska hitta det kvartal där vi har det lägsta antalet företag. Så hittills så leder då kvartal 2 med 1317. Kvartal 3, det är 419 där och 866. Och det blir väl 1285. Och det är det lägsta hittills, så de leder så att säga i denna liga. Kvartal 4, det säger att 400 och 900 någonting, det blir mer än 1300. Så jag tycker att det lägsta värdet jag hittar här, det är kvartal 3, 1285. Jag hittar alltså då minimivärdet här, det tredje kvartalet. Så mitt svar blir C, Cesar. Uppgift 33. Identifiera det ett kvartal då flest företag startades. Hur stor andel? Det är en andel med sig procent eller någonting sånt där. Av de här redovisade branscherna hade fler än 1000 nystartade företag i detta kvartal. Det är flera frågor i ett. Den första, vilket kvartal startade sig flest företag? Och då tycker jag ser här att det måste vara det här. 20117, det är det högsta värdet vi har här nere. Hur många av branscherna det här kvartalet hade fler än 1000 nystartade företag? Ja, får kryssa av dem då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 företag. Skriv upp 8 där då. Hur många företag finns det totalt då? Jag räknar nu det till 19 stycken branscher. Och för att inte behöva bläddra så mycket skriver jag upp här att det var 8 stycken branscher som hade mer än 1000 nystartade företag. Och det finns 19 branscher här. Om jag avrundar lite approximativt så här, så får jag väl att 8 genom 20, det är ungefär samma sak. Och 8 genom 20, ja det är ju 40% eller 2/5 om jag så vill. Så jag ligger väldigt nära 2/5 och jag har ett sådant alternativ, det är svar D, David, 2/5. Uppgift 34. Jämför antalet nya företag då inom branschen tillverkning och dylikt. Det fjärde kvartalet 2012 och fjärde kvartalet 2014. Med hur många procent hade antalet ökat? Det får man ju vara väldigt uppmärksam på. Vad som exakt frågas efter, och här är det hur mycket det ökade.
Och jag markerar då vad vi ska leta efter här. Det är branschen tillverkning och dylikt. Det är antalet nystartade företag fjärde kvartalet 2012. Det måste vara detta, 680. Och det ska vi jämföra med antalet nystartade företag fjärde kvartalet 2014. Och det är 1002. Jag för in uppgifterna här igen då för att det ska vara mer tydligt vad jag jobbar med. 680 blir 1002. Hur många procent har det då ökat med? Det har ökat med 322, det kan jag se här. Det tar jag på huvudräkning. Skillnaden mellan de här två storheterna är 322. Hur många procent är då 322 av 680? Ja, det är ju inte riktigt hälften. I så fall skulle det vara 340. 340 minus en tiondel, ja, det blir ju 316 eller något sånt tror jag. 50% minus en tiondel är 45%. Så jag tycker att det här är väl ungefär 45%. Vad skulle det annars kunna vara av de här svarsalternativen? 35, 45, 55 och så vidare. Måste jag alltså vara under hälften, men inte så väldigt mycket mindre än hälften. Alltså får svaret bli B. Bertil, 45%. Uppgiftsgrupp 35-38. Och det här handlar om svensk film. Och det är tre diagram. Jag tittar lite noggrannare på dem. Det första diagrammet, det visar antalet premiärsatta, vad som nu menas med det, svenska långfilmer. Totalt sett för varje år från 98 här ända fram till 2008. Och det är uppdelat då några kategorier. Det är en total och det är spelfilmer och det är dokumentärfilmer. Nästa diagram som då går från 97 till 98, alltså inte riktigt samma tid som nyss. Där kan vi se hur många besök som gjordes på svenska filmer i miljoner. Alltså vi toppar på 4,37 miljoner filmbesök på ett år. Och underst har vi ytterligare ett diagram. Där vi prickar in då en massa filmer under två år, 08 och 07. Och där vi har då olika symboler här. Till exempel en svart ring. Det är en film som har fått konsulentstöd. En grå film var en film som år 08 inte fick konsulentstöd. Så tittar man på då, blev filmerna så här, populära? Kom det mycket folk och tittade på dem? Det är på y-axeln här. Och vi kan se här då, det är 10 miljoner. Det här är en logaritmisk skala. Alltså varje skalsträck så ökar vi antal besökare tiofalt. Och här nere av något som heter recensionsindex. Ska jag bara gissa att det betyder att en positiv recension är en femstjärna och en mycket sval recension, då ligger vi nere på 1,0, en stjärna ungefär. Fråga 35. Hur många, det är ju antal det, hade ett publiktal om minst 100 000 och ett recensionsindex över 3,50. Alltså filmer som både fick goda recensioner och fick många tittare. Vi ska alltså leta rätt på filmer som har mer än 100 000 tittare. Ligger ovanför den där markeringen. Och de ska ha mer än 3,5 i recensionsindex. Alltså ligga till höger av den här markeringen. Här är det väldigt viktigt
att den här linjen som jag drar härifrån, att den verkligen är vinkelrät mot y-axeln. Jag klarar inte av att göra den garanterat vinkelrätt med de linjaler jag har. För jag ska ganska långt bort till höger. Så jag mätte det här avståndet. Och jag satte av det avståndet här borta. Och jag hamnade då alldeles under den här svarta pricken. Så jag drar då den här linjen så här. Det är väldigt delikata mätningar det här. När jag drog min linje här, det klarade jag av att göra ganska vinkelrätt med min linjal. Den är kortare. Så kommer jag att hamna så här. Och nu är det här en stor bedömningssport. Jag tycker att det bara är de här tre filmerna som ligger klart över. 1, 2, 3. Att centrum på de här, jag sätter in en markering där. Centrum på dem ligger under den här linjen. Jag har mätt väldigt noga och det här är också en grund då för att använda blyertspennor med väldigt smala stift för den här typen av beräkningar. Tre stycken hittade jag. Mitt svar här får bli alternativ A3. Och vi ser här att de är så pass hyggliga att det finns inget alternativ som är just fyra filmer. Så de tillåter en viss felmarginal i mätandet här. Men jag kommer alltså fram till 3. Uppgift 36. Anton att samtliga besök på svenska filmer, det gällde premiärsatta långfilmer. Jag vet inte riktigt vad som menas med det, men vi har i alla fall ett diagram som heter så. Hur många besök har en svensk långfilm i genomsnitt år 2007? Och många, hur många, det är ett antal. Det är väl två frågor i detta. Hur många filmer hade vi som var premiärsatta långfilmer? År 07. Jag markerar 07 här. Och här står det 29 står det här. Så det var 29 stycken premiärsatta svenska långfilmer. Här ser vi år 07 som jag markerar igen. Och vi hade då 3,22 miljoner besökare. Då räknar jag 3,22 miljoner besökare dividerat med 29 filmer. Ja, hade det varit 100 000 som såg på varje film så hade det blivit 2,9 miljoner besökare. Nu är det ju lite mer. Ungefär 10% mer. 322 är väl 10% mer än 290. Och då måste ju rätt svar bli C. 110 000 besökare. Uppgift 37. För vilket år gällde att antal premiärsatta svenska långfilmer och antalet besök på svenska filmer nådde en av sina tre högsta noteringar under den här perioden. Och det är fyra svarsalternativ då med fyra olika år. 00, 01, 04, 05. Jag går över till min gröna penna här. Jag markerar de år vi har, 00, 01, 04 och 05. Var antalet långfilmer ett av de tre högsta åren? Ja, jag tittar här och jag tycker väl att de topparna på den här kurvan, det är 37 där.
Det är 46 här, det är 30, ja det är 42 där. 42, 46 och 37, det är mina tre toppar. Jag sätter plus här då, för att år 00 var vi bland tre bästa. Och 01 var vi inte det. 26 filmer är ju klart under de tre högsta. Också 04, då var det 36 filmer. Där krävs 37, så det går inte heller. 05, då gjorde vi en riktig topp på 46. Så vi har kvar två år, 00 och 05. När vi nu ska titta på antalet besök på svenska filmer. Jag markerar nu de år som jag har här. 00 och 05. Vad då antalet besök bland de tre bästa? Ja, 00, det är väl alla tiders rekord här. Så den klarar ju det här villkoret. Hur är det då med 05? Det är bara 3,12. Detta är uppenbarligen inte bland de tre bästa resultaten inte. Så den klarar inte villkoret. Det var väl tur det, för det är bara en som ska göra det. Så det blir år 00. Så jag markerar alternativ A, år 00. Uppgift 38 med min röda penna. Hur stor var andelen spelfilmer? Nu är det alltså från spelfilmer. Till skillnad från långfilmer jag haft i andra frågor. Det var också dokumentärer. Det ska jämföras med antalet premiärsatta långfilmer. Det är ett år då denna andel var som minst. Och svaret går från 50 steg om 10 upp till 80%. Vi ser här då att spelfilmer, det är grafen med så här vita ringar på, oifyllda. Medan långfilmspremiärer, det är då svarta ringar som är ifyllda. Så det är alltså den här kurvan vi ska jämföra. Jag markerar den där med den här kurvan. Och när var då andelen spelfilmer som lägst? Ja, börjar med 98 så är det faktiskt 60% bara. 12 är 60% av 20. Så det är en kandidat. Mitt ögonmått säger att när jag går vidare från 99, 00, 0203. Här är ju hela tiden då ganska så nära. Vi är inte nere i 60% inte. Vi tar det här största gapet här. År 05. Då är det 33 av 46. Vad är 60% av 46? Det är 27,6. Så det går inte heller här. Sätt inte nolla för att den är inte rätt svar. Fortsätter jag vidare har jag väl en kandidat här vid 08. Då är det 21 av 36. Vad är 60% av 36? Det är 21,6. Och nu var det bara 21. Så vi har två år här. Där det är prick 60% år 98. Och det är något under 60% år 08. Ja, andelen var väl som minst år 08. Men det var en hårsmån under 60%. Så då får väl rätt svar bli B här. 60%. B som Bertil. Uppgiftsgrupp 39-40. Det heter åldersfördelning bland vårdpersonal. Och jag tittar lite noggrannare på de här pajdiagrammen då. Här har jag en grupp vårdpersonal, det är sjuksköterskor totalt, de är 102 000. Och
ja, pajdiagram med fyra sektorer. Och det kan jag titta här borta då. En förklaring till detta. Nästa grupp, det är specialistsjuksköterskor. Och de är 48 000. Också med pajdiagram. Och till exempel kan man ju se då att den här svarta sektorn här, den är betydligt mindre än för totalen. Det betyder alltså att det tar lite tid då att bli specialistsjuksköterska. Vi har ett likartat diagram då, fast nu är det läkare. Totalt finns det 35 000 läkare, de är fördelade på fyra kategorier. Och så har vi också specialistläkare som är därav. Och det ser vi då att den här svarta sektorn är också betydligt mindre. Det är de som är under 35 år, det är inte så jättemånga som har hunnit bli specialistläkare. Fråga 39. Identifiera den av de fyra yrkesgrupperna. Det var ju fyra grupper där i och för sig. Några grupper heter därav. Men i alla fall, vi har fyra grupper. Och där andelen 35-44-åringar är som minst. Vilken grupp har den minsta andelen av den åldersgruppen? Och hur många individer motsvarar detta? Den åldersgrupp vi är ute efter är 35-44-åringar här. Och vilken av alla diagram är den sektorn som minst? Jag säger direkt att det kan ju inte vara sjuksköterskor totalt. För där är ju den vita sektorn betydligt större än för specialistsjuksköterskorna. Så där kan jag sätta en nolla. Så behåller jag specialistsjuksköterskorna i minne. Jag tittar på läkare. Det är också en vit sektor här för den åldersgruppen vi har. Och det ser vi ju att sektorn är mindre för specialistläkare, så det kan inte vara läkare totalt. Det gäller att vara mycket noggrann här. Jag tog min linjal och jag mätte den här sträckan. Och som utskriften är på mitt papper så är den 26 mm. Motsvarande mätning för specialistsjuksköterskorna, den här sträckan. Den är 23 mm. Och det är samma diameter på alla pajerna ska jag säga. Så därmed är jag då klar över att det är specialistsjuksköterskorna det handlar om. Den här radien, den är för övrigt 20 mm. Och om jag hade mätt upp att den här sektorn, kordan heter det väl, längst ut hade varit 20 mm. Ja, då hade ju den här sektorn omfattat 16,7%. Nu är den då lite större. 16,7 hade nog varit hit ungefär. Ungefär där skulle jag hamna med 16,7%. Och då tycker jag att det här är nog ungefär, jag säger 19%. 19% av 48 862 personer är det. Jag skriver upp det här igen då. 19% gånger 48,8K. Hade det stått 20% så hade det varit en femtedel. Och då hade det varit 9,6-9,7. Nu är det då lite mindre så jag får till ungefär 9000. Ja, 9000, det är en bit mer än 8000. Men jag har mätt noggrant. Jag får väl ägna mig åt felsökning kanske om det är på riktigt sen.
Men just nu är jag nöjd med 8000 här. Men jag sätter ett frågetecken här, för att om jag får tid över så går jag tillbaks och räknar lite finare. Uppgift 40. Hur stort var antalet specialistsjuksköterskor i åldersgruppen 45 till 54? Vi frågar efter ett antal specialistsköterskor 45 till 54 år. Och det ska jag jämföra med antalet specialistläkare i samma åldersgrupp. Det är den här mörkgråa färgen som står för den här åldersgruppen. Och hur stort är då det här antalet? Och det ska jag då jämföra med specialistläkarna. Det är den här gruppen. Jag tycker när jag jämför de här pajdiagrammen så är de här frågetecken markerade sektorerna lika stora, alltså procentmässigt. Det här är väldigt lika det här, tycker jag. Om jag då accepterar att de är lika stora så kan jag reducera frågan till att säga hur många fler var specialistsjuksköterskorna än specialistläkarna. Och flyttar jag det här lite grann så säger jag då att det är 49K sjuksköterskor vi har, specialister, och vi har 25K specialistläkare. Jag skriver upp det igen här då, sköterskorna 49K, läkarna 25K. Det är det vi ska jämföra. Och det är väl dubbelt på pricken ungefär så många sköterskor som läkare. Så antalet sköterskor det är då dubbelt så stort. Det är uppgift C. Det här var inte en lurig uppgift. Därför att den ville väldigt gärna leda in oss på att räkna ut antalen. Och det är jobbigt att mäta procent och multiplicera här. Det här blev smidigare och det blev väl hyggligt rätt i alla fall. Ja, mitt svar det är som sagt C. Tack så mycket för att du tittade så här långt. Jag uppskattar oerhört mycket ifall du prenumererar på min kanal. Och dessutom har det varit värt att titta på den. Om du har gillat den så var inte blyg. Klicka i så fall på gilla-knappen. Här kommer några länkar du kan ha glädje av. Tack ska du ha. Hej då!